Ja, hej, välkommen. Kan du presentera dig lite för publiken? Hej, jag heter Alice och jag är 20 år gammal. Och jag är en gammal student i Sankt Eriks gymnasium som har pluggat i linjen animation. På vilket sätt fortsatte du med animation utanför skolan? Jag fortsatte bara med det som en fritid. När jag jobbade på förskola i ett helt år och så snabbt jag kom hem så höll jag på med det. Snabbt jag hade någon tid över. Vad för förväntningar hade du på vad du skulle jobba efter gymnasiet? Jo, det var ju inte planerat att jag skulle jobba på förskolan, men jobba med något och samtidigt jobba med animation eller ha mer tid för animation. Förskolan tog väldigt mycket av min tid. Så jag fick verkligen animera väldigt lite. Men just nu så har jag väldigt mycket tid för att animera då jag inte pluggar och inte jobbar lika mycket. Kunde du sätta in din kreativa sida på förskolan eller hur kunde du liksom göra något kreativt? Faktiskt ja, jag brukade oftast sitta med dem i kreativitetsrummet. Och så visade jag dem hur man kunde rita. Jag gjorde också aktiviteter, jag behövde hitta på egna aktiviteter. Så, och det var oftast bild och form. Så jag antar att det är mest att jag har bara lärt dem hur man ska kunna uttrycka sig kreativt. Fanns det några stunder där det hindrade dig från att vara kreativ på det just jobbet eller just nu i vanliga vardagslivet? Just nu så är det mest att jag försöker söka plugg och jag har tid för att animera, men det är också, det handlar lite om prioriteringar. Vill jag animera eller vill jag hitta plugg först och sen så kan jag fortsätta med det jag vill göra? Och vad hoppas du nu i framtiden och hur kopplas din framtida jobb, framtida plugg till just det här animation på skolan som du gick här? Jag skulle nog säga att jag vill fortsätta med animation, det vill jag definitivt. Jag har bara inte hittat så mycket, många högskolor som supportar just det. Men jag vill också hålla på med spel och animera inom spel. Ja, men perfekt. Yes. Tack så mycket att vi fick lära känna dig lite bättre och om vad du tycker om och vad du tänker säkert bli. Tack för att jag fick presentera mig själv. Ja.